All right, allihopa, välkomna till en ny video. Jag kan ta just det här hos dem. Fett bra, nu sitter vi i en bil på väg till Phil's Burger. Jag känner mig lite så här otrogen mot Bappi egentligen. Bappi är ju liksom the shit, det är nice. Men idag har Phil's Burger ett litet evenemang, eller vad ska man säga alltså? Det är hamburgerbuffé helt enkelt, alltså det är all you can eat. Så de har idag, nu är det söndag, vad är det, den sista september tror jag. 30 september, mellan 12.00 och 14.00, hamburgerbuffé. Så vi ska dit och göra så att de ska gå back på oss helt enkelt. Det är målet. Jag känner mig, du vet, som att man ska dra till en buffé nu. Så det är hamburgerbuffé på Phil's Burger. Vi ska dit och bara klämma massa hamburgare. Så vi syssar vi där, tumme upp. Vi börjar närma oss och vi hittar lite clickbait. Vi vet riktigt, kommer det verkligen vara så här? Jag vet inte, jag förväntar mig att det är det. Alltså det finns ju bara en hamburgerbuffé i hela Sverige, och det är i Göteborg. Den har vi missat att dra till. Men nu finns det ju en här, alltså i en dag i Stockholm. Så nu ska vi kolla om den är bättre än den i Göteborg typ egentligen. Ja, av det vi har sett liksom. Förutom att tyckte vi är jättebra i Göteborg. Nej, vi vet inte hur bra den i Göteborg är, men av det vi har sett och utgått ifrån. Men vi får dra till Göteborg någon gång och kolla den är där. Tja! Tjena! Tjena! Ska jag säga något här? Ja, nu är vi typ här. Så fast det är liksom, det tog lite tid att hitta parkering och köra, men så vi är lite sena. Men det tycker jag vi tar nu utanför Phil's Burger istället. Good fucking morning! Vem säger så? Rich Piana. Rich Piana! Good fucking morning! Good motherfucking morning! Good fucking morning! Good fucking morning! Good fucking morning! Man är tyvärr död, vilket synd. Vi står utanför Phil's Burger just nu, vi ska gå in där. Min pool är där också. Och vi ska bara käka. Vi har en halvtimme på oss ungefär nu. Och bara dundra på oss mat. Det stänger vid 14.00. Klockan är 12.24 nu, så ja, ungefär så. Det blir skitkul, det blir skitnice. Jag är jättehungrig att äta någonting på, alltså hur länge som helst nu. Så nu drar vi in, käkar, mår bra. Ha det gatt, ha det King Kong. Let's go. Det jag egentligen undrar, det är om de har halloumi. Alltså halloumiburgare på den här burgaren. Vill du gå in där eller inte? Det är, om du säger halloumi där inne, även om du får en halloumi eller vad fan du. Åh, det ligger så här små burgare. Alltså. Se, de har kladdkaka. Nej. Fina grejer kan ta man på. All right, allihopa, min första, vad ska man säga, runda. Ah, min första runda. Så här ser min första runda ut i alla fall. Det är en burgare här, bam. En burgare där. Den här har vi bacon på. Den har vi lite avokado tror jag, eller vad det är. Guacamole, en picklad rödlök. Lite pommes här med någon god sås, jag vet inte vad det är. Så där ser din ut. Ja, sallad. Trevligheter. Är en like? Ja, like. Tumme upp. Tryffel, hela tryffelbörjar. Ja. Så var det lite bacon, lite, jag har soltorkat tomater på. Var det där pappa? Där. Halloumi. Kolla här. Vad sa du att det var? Halloumi. Jag gillar typ kolslor på burgare, men alla bara hatar på det hela tiden. Så äntligen får jag välja själv liksom vad jag ska ha på den. Så jag är nöjd. Nu käkar vi, sen blir det många fler burgare. Update ungefär, vad ska man säga, kanske 5 minuter senare. Båda burgarna ligger i min kagge och vilar. Nu ska vi rulla in på en runda 2 helt enkelt. Så jag hämtar lite burgare och så syns vi när jag är tillbaka med lite trevligheter. All right, jag hittade en sån här halloumi. Inte halloumi, utan halloumi. Den var helt ny, så här varm. Alltså kolla på den här. Vet du hur bra den här var det? Den var sjuk. I alla fall. Jag har 2 nya burgare. Jag tog en likadan igen med så avokado grej. Och picklad rödlök. Sen tog jag en med... Vad var det här var nu igen? Karamelliserad lök. Karamelliserad lök. Ja, karamelllök säger vi. Det var den jag tog. Så 2 sådana till. Då uppe i 4 burgare efter här. Och det klämmer väl lätt, så vi ses snart. Tjena. All right, allihopa. Nu är jag inne på min 3:e runda. Jag vet inte, jag börjar ta lite lugnt nu. Jag har ätit 4 hamburgare. Så där är min 5:e. Den har bacon, lite kaninmat, lite lök och den är lite guacamole. Det är mycket trevligt på den här början egentligen, ska man kunna säga. Den har pommes här på första början. Jag vet inte, den var god, men jag tog lite för mycket sås på den. Och det var lite äckligt, så jag låter den vara det. Men jag tänker så här, det är hamburgarna som räknas. Pommesarna, det är ingenting man kan skryta om. Man skryter inte om att jag har ätit en sån här pommesburk nu. Det är så här, jag har ätit 5 burgare, det är coolare. Hur många börjar du? 2,5. 2,5? Mm. Nej, 4:e. 4:e? 4:e. 4:e, snyggt. Så jag är den enda som ätit 4, jag har ätit 4 stycken. Ni är på den 4:e. Update mina vänner, update. Vad är det som händer? Jag har ätit 5 burgare just nu, men de kommer ta bort min tallrik här precis. Men det är bara att ta nu. Ja, det är bara att ta nu.
Så fem börjar min kagga och nu helt ärligt börjar det kännas verkligen. Glöm inte kladdkakan. Ja, det finns kladdkakor också. Typ så här, jag vet inte om det var någon glass eller så här, marshmallow grejer och Oreo och kakor och grejer. Så det måste också få plats i kaggen känner jag liksom. Men fem börjar har jag min kagga just nu och det är ändå okej så här, nöjd med det. Jag vet inte, borde jag vara det? Ja men det är helt okej då. Jag tänkte faktiskt gå på toa nu och sen kom det för plats något mer efter det. Jag uppdaterar dem lite sen. Men ja, jag mår bra faktiskt. Tumme. Jag är tillbaka efter toa-besöket och nej men jag ska vara ärlig, alltså nu orkar jag kommer lätt palla en till nu. Så jag kommer hämta en till burgare nu och äter den så jag äter ett sex burgare som blir lite kladdkaka som grädde på moset liksom. Så, BB. Jag tror inte Samen kommer klara den här burgaren, för det är säkert... Vad sa du? Att det inte kommer? Ja, eller jag känns som att det är såhär... Men du sa ju på calorie challenge också, men jag klarar den ändå. Ja, jag känns som att det är såhär placebo... Nu blir det bra, vi pratar. Placebo-grej att han tror att han går klar men egentligen inte. Hur Robertus, här är Samens burgare, så jävligt platt ut men jag förstår, han är lite svag liksom. Man slipper betala för en extra. Men vad fan, jag skulle ju smeta in det här. Ja, men det har varit jättesnyggt. Men vad fan Alpens Alp. Nu sa jag lite snabbt namn då. Oj, shoutout. Shoutout. Jag har lite in med lite shoutouts. Inte en, inte två, inte tre, inte fyra. Jag har lite in med shoutout på TV4. Jag frågar nu. Jag tänkte fortsätta men... Ja, lägg det bara. Jag kan inte med. Alright allihopa, det är sjätte början här. Den tar lite tid. Det är din femte, eller? Femte, det är din sista va? Jaha, du vet inte. Alltså det här är min sjätte. Jag skulle kanske få in en sjunde, men alltså jag skulle inte må bra alls. Alltså det skulle förmodligen ploppa upp någonting i min hals då. Nice. Det här är kvar. Jag vill ju äta kladdkaka också, om den finns kvar. Jag är jävligt syn på kladdkaka. Så du måste få plats med lite kladdkaka i kaggan också. Sex hamburgare plus kladdkaka. Det är fan godkänt. Då måste de ha gått back på mig. Det hela det här går ut på. De ska gå back på mig. Men jag vill inte säga någonting. De ska gå back, okej? Okay? De borde väl göra det på sex burgare och kladdkaka. Ja, okej, okay, bra. Mina vänner, hamburgarna nere. Jag mår bra. Och när vi kommer till efterrätten. Jag mår skit. Kladdkaka. Och en liten godis där. Hur mår du? Inte bra. Inte bra? Nej. Han har precis satt upp en kladdkaka. Alpsig och hämtat lite glass och kladdkaka. Vad hämtar du för trevligheter? Kladdkaka. Vad var det för ful bit? Vad ser på den? Helt jävla avlång, jävla rektangel för fan. Det är så fanns. Ja, det är gatt. Nu ska vi se om jag får i mig hela kladdkakan. Jag vet inte om jag får det. Vi börjar med godis i alla fall. Det här är min då. Ja. Det är liksom... Mycket trevligt. Du har lite... två kladdkakor. Två glass. Liksom. Vad är sådär för kul? Det är väl en havreflag typ. Var det där bollarna på något? Har vi din? Ja exakt, min kagga håller på att explodera. All right, allihopa nu utanför. Jag åt upp kladdkakan, jag åt upp allting jag tog. Det är fan, nej förutom pommesen. Men alltså det är fan big up till mig själv ändå, helt ärligt. Hon som jobbade där inne sa, vi fick inte sitta kvar längre för tiden gick ut liksom. Det var time out, eller vet du det? Ja, tiden var ute liksom. Men hon sa det, hon bara, hur många burgare blev det? Vem åt mest? Jag bara, det blir nog jag åt sex stycken. Och hon bara, sex stycken, Albert åt sex stycken. Jag bara, plus kladdkaka, grädde på moset. Hon bara, alltså vill du lägga dig på kontoret och vila lite eller? Jag bara, ja tjena. Nej, det var galet alltså. Ja, helt ärligt nu, min kagge mår fan sjukt, lite blandade känslor alltså. Nu var frågan alltså, efter den här kaggen eller efter den här måltiden, alltså. Undrar vad vågen säger när man kommer hem nu alltså. Vågar man verkligen det? Alltså jag har jätteont i kaggen, helt ärligt. Kan vi åka hem? Kan vi åka? Alltså på riktigt. Det här var... Jag har ont i bicepsen. I bicepsen? Jag har lite ont i min höger, så körde armbrytning igår mot några. All right, allihopa, nu sitter vi i bilen här och jävlar vad skönt det var att sätta sig ner. Det känns som att jag har en stor, fet så här degklump i magen. Alltså undrar du så här de som är gravida liksom, undrar de känner sig? Jag vet inte, det måste vara värre än det, eller? Säkert typ så här. Fast nej, fast det är inte matkoma, det är, jag tror det är en annan liksom så här. Det är något där. Det är en annan känsla i magen tror jag. Det är exakt, det är en varelse liksom. Nej, men vad ska jag säga? Klockan är 14.00 och jag känner så här, jag är liksom äter klart mat nu för hela dagen. Alltså jag åt ingen frukost, så det var ju liksom frukost och lunch. Det var mellis, det var brunch, det var hela fadrullan. Middag lär det bli något nattkäk ikväll tror jag, men alltså just nu känner jag att jag vill inte se eller röra mat alltså på timmar, dagar, men det blir säkert någonting i natt kvällen då alltså. Det blir mycket burgare nu här på senaste alltså, nu tror jag att jag tar en liten paus från börjarlivet där alltså med lite ostar och grejer. För alltså jävlar, kaggen kommer att explodera snart. Jag kan inte gymma också nu när jag är sjuk och så vidare så... Det är galet. Jag måste även passa på att säga att det här var mycket mycket bättre än vad jag förväntade mig. Den här hamburgbuffén, alltså jag trodde inte det skulle vara så här nice. Jag trodde att typ man skulle få beställa in på meny och så skulle man bara få så här skitgrejer. Eller så typ trodde jag att det som fanns här framme när det var buffén att det skulle vara dåliga grejer. Men helt ärligt, det var riktigt nice. Alltså så här picklad rödlöken och vad heter den här? Vad heter den?
Guacamole, karamelliserad lök och massa annat gott. Ja, exakt, guacamole och allt det där. Det var bra grejer, alltså på riktigt bra grejer. Jag var fett så här positivt överraskad. Så det var riktigt nice. Och jag vet, det är väldigt ovanligt med hamburgerbuffé i Sverige, vad jag vet i alla fall. Det finns ju en i Göteborg som är hela tiden, men den ska tydligen inte vara så jätte nice. Men det här var guldvärt. Det gick på 280 spänn för mig Alpsyg. Eller för Alpsyg 280, för mig 280 stycken alltså. Men vi tog ju två kola grejer. Annars kör jag var typ såhär 250 eller typ 225 utan dricka. Så det var ju ändå bra. Så fick man ju glass och kladdkaka och hela faderullan. Så det här var bra. Men det här, jag tror inte det här finns inte det här är inte varje helg eller varje dag. Det här är bara liksom en speciell grej. Så tror inte att man kan gå dit när som helst och få hamburgbuffé, för det går inte. Det är liksom rare special item där. Det är som att få en kniv i CS ungefär. Det är Star Trek, krampigt fejt, jag vet inte, 37. Det var så här oväntat bra. För det var så här typ hög kvalitet på allt. Man trodde det skulle vara så här sunkigt. Men det var ändå som typ deras riktiga burgare som de hade slängt fram. Ja, alltså baconen typ. Den var ju liksom 100 gånger bättre än bacon på så här hotellfrukost liksom. Ja, alltså det var asbra. Och så här all lök och allting, det var så asfina råvaror. Ja, det var riktigt bra grejer faktiskt. Helt ärligt. Han som jobbade där var gud. Ja, han som jobbade där var riktigt schysst alltså. Han bara, vad heter ni på YouTube? Oh, jag vill kika och bara tjena. Nej, men jag lämnar en like alltså, helt ärligt. Och jag vill att ni också lämnar en like om ni vill ha flera såna här videos i framtiden när vi typ och egentligen åker runt till så här olika nya restauranger, testa burgare, typ testa så här burgerbufféer, bara testa olika typer av matgrejer. Det behöver inte bara vara burgare liksom. Det behöver inte bara vara burgare, kan vara annat. Vi är inte så sugna på det just nu. Nej, vi pratar inte burgare. Kommentera och lämna like om ni är sugna på det. Annars tror jag att vi signar ut därifrån. En väldigt kort video, men en väldigt rolig video att göra och väldigt så här, men det var fan, jag tror, jag vet inte, jag tyckte det var nice ändå. Prenumerera på kanalen om ni är nya, glöm inte liksom gör det, för det är jävligt viktigt. Tro mig. Glöm inte följa på Instagram också. Sampevetor på Instagram. In och lämna en like. Nej, jo det kan också göra. Men in och följ i alla fall. Sampevetor var bara bam. Och sen lämna lite like också. Lite kommentarer. King Kong. Nu drar vi hem och degar. Och sover, eller hur? Ja. Kör där.